Tjena igen, så är jag tillbaka med en ny video och som ni ser där så är äntligen Weekend League Rewardsen har kommit ut och vi ska öppna dem just nu. Det här är Team Rocket League som kom ut idag och det är väl ganska bra. Det är väl inte något av de bästa men det är väl helt okej i alla fall. Liksom det är en Harry Kane som är ganska bra ut. Den här Gray ser faktiskt så bra ut, riktigt snabb, stark och bra skott och allting, liksom William finns där, det finns några sköna lirare, Lukaku sitter där på bänken, det är ganska bra spelare ändå man kan få, hoppningsvis kan vi få någon av dem där, får se nu då, hoppningsvis får vi, jag hamnade i guld 2 igen, jag chokade lite slut, kunde lätt hamna i guldet, det blev inte så, men där fick vi in 45 000, två feta packs, tre feta packs, hoppningsvis kan vi få någonting bra nu. Snälla. Ingen walkout såg det ut som. Åh herregud. Ja det där var fruktansvärt dåligt skulle jag nästan säga att det var. Oj oj oj. Nästa pack då, kom igen, en walkout. Det var nog inte en walkout där heller. Förra veckan fick vi walkout Loris Quaresma. Åh, herregud vad dåligt. Massa spelare, massa rare shit, men ingen bra spelare. Nu då, sista packet. Vi måste ju få någonting. Vi brukar inte få Lamela och Quaresma. Och sen få ingenting i tredje heller. Alltså, snälla nu. Vi lär få någonting bra. Ingen walkout. Ingen inform. Åh, det är Carrasco. Åh, herregud. Det var nog det sämsta packs jag fått någonsin skulle jag nog säga. Ja, alla mina rewards alltså. Fy fasen vad då. Det bästa var Quaresma, 83 overall. Oj, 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 oj. Ja, det där var ju inte bra alltså måste jag säga. Det där var inte några bra packs faktiskt. Pep Guardiola är alltid någonting, men hoppas ni gillar videon, lämna jättegärna en tumme upp, kommentera, subscribe om ni är nya. Hoppningsvis får vi lite bättre än guld 2 nu till helgen. Så vi kan få lite fetare packs. Jag ska försöka förbättra mig. Men det var nog allt för den här videon. Det var inte en lyckad pack opening. Men hoppningsvis kanske det blir lite bättre nästa vecka. Som jag sa, subscribe om ni är nya, tumme upp och allting. Kommentera något roligt med allt för mig. Så hej då.